Tja, it's Sweepen här, tillbaka till video. Och idag så ska vi kolla in det här templet. Ni ser att jag har dött. Och det var så att jag gick och utforskade förut. Jag dog inte av, jag varit nere sedan i den här templet. Då också var det en TNT där, så det var tur att jag inte gick ner innan. Men oturen var att när jag väl dog på ett annat ställe jag gick och kollade i förväg för att förbereda saker, så blev jag av med mina grejer, vilket är jävligt drygt. Jag vet inte varför jag dör hela tiden i det här spelet, men vi ska kolla vad som finns där nere nu. Jag var nere en gång nu innan här, så när jag ändå inte hade någonting på mig, jag ändå hade dött innan. Så då sprängdes en TNT, så vi får se lite hur det går här. Så jag har förlorat alla mina grejer sedan tidigare, vilket är väldigt drygt, för jag hade väldigt mycket iron och sånt. Men det gör inget, för vi ska ändå mina om ett tag, och jag menar, det går att ersätta de här materialerna. Dock hade någon diamond där, men det kommer vi ändå kanske mina sen. Så jag grävde upp ett hål här och jag ser att det exploderas ganska hårt här. Jag vet inte varför egentligen det gjorde det, men tur var att jag inte gick ner med grejerna innan. Jag kunde dock ändå inte rädda grejerna innan för sig, men ja, ni fattar vad jag menar. Så vi ska se här, här ligger min XP som jag dog förra gången. Så vi ser här om det finns någonting kvar eller om det allt bara har sprängts och även tagit med de andra grejerna också. Jag tror att det har hänt så att även, vad ska man säga, kästen och allting som var här nere har också sprängts, vilket är ganska drygt. Så ja, det blir egentligen bara börja om man säger så. Men jag tycker vi ska gå tillbaka till mitt andra hus nu, där vi kan hitta lite mer saker och så. Så jag tycker vi gör det med en gång. Så vi bara andas lite här, så vi får lite luft. Ska vi se om vi kan klara upp den här vägen, eller om vi gör det på något annat sätt. Vi får se här. Vi ska ju dit upp, så att vi lär ju behöva några block här. Jag tycker vi bygger oss upp så långt upp vi kan. Jävla otat att vi ska dö hela satans tiden, om man ser, om jag får svära lite. Väldigt vad jag liksom dör i den här serien, men det är väl sånt man får leva med när man spelar Minecraft-episoder och allting sånt där. Så har vi lite sandblock dock, där det kanske inte var det bästa, men vi ska komma upp här ur det här hålet, så vi får väl se hur det går. Så där. Då har vi i alla fall kommit upp en bit. Sådär, och så ska vi ta den här trän här och försöka komma upp härifrån utan att gå ner och få någon TNT liksom på en, om man säger så. Om det inte finns någon kvar, jag vet inte. Det var en jävla tur, dock var det ändå otur, så jag hade egentligen kvittat om jag hade dött där sedan tidigare i vilket fall. Men vi får göra så här att vi ta oss upp den här vägen. Får vi se om vi klarar oss eller inte. Jag hoppas vi kan klara oss i alla fall upp till toppen här. Så vi ska se här. Jag vet inte om vi kan klara oss hit upp. Men jo, det gjorde vi. Sådär. Nu ska vi se om vi kan hitta någon mer ställe. Om det finns någon mer ställe att gå ner här. Eller om det bara fanns det där hålet. Vi får se. Dock skulle vi behöva sova och äta. Så då tycker vi drar tillbaka till huset. Vi hade dock väldigt mycket kött. Vilket är ganska... ja, det kunde varit bra om jag hade haft det, men vi får gå tillbaka och kolla här nästa gång. Tyvärr så blir det här egentligen templet helt oanvändbart, för nu har jag ju ingenting, om man säger så. Eftersom jag dog, eller så att den sprängdes, den där TNT där. Jag såg faktiskt ingen TNT först, och sen bara så här liksom boom, så var det värsta TNT. Jag vet inte om jag inte så tryckplatta riktigt, eller hur det var. Men jag tycker vi går hem till min stuga här borta. Och så... får vi se helt enkelt vad som vad jag har och lite så. Så får vi kanske gå ner och mina eller gå till andra huset där. Så jag tycker vi tar oss tillbaka dit först och skaffa lite material och allting sånt där. Lite synd faktiskt att vi dog, men det är sånt som händer i Minecraft. Det går ju åter, eller vad ska man säga, det går ju fixa till liksom, det är inga problem. Så lite synd att man inte kan gå tillbaka i en annan save. Så jag skulle egentligen göra en backup på saven, skulle jag egentligen gjort innan. Och så... det har inte varit fel nu när man tänker efteråt, men det kan man alltid säga efteråt också. Så, men nu är vi i alla fall tillbaka här. Nu är det att jag ska bli av med de här, om sånt han börjar skjuta med den där snubben. Det verkar inte som man gör det än i alla fall. Så vi går in i huset ganska snabbt här. Stänger vi efter oss där. Så. Nu ska vi se vad vi har här. Om vi hade någonting eller hade vi allt på oss bara för det. Vi verkar inte ha någonting typ, så att vi får väl... helt enkelt, som en yxa. Har vi inget kött heller? Har vi ingenting verkligen? Det här känns inte riktigt bra, men det, vi har lite facklor har vi.
lite mer byggmaterial. Vi har lite sånt. Vi kan bara ha lite trä på sig. Vad mer ska vi ha? Jag tycker vi sover nu. Så får vi se sen vad som händer, om man säger så. Vi får väl gå tillbaka till huset där borta antagligen. Men vi ser. Hoppas han brinner upp den där. Han verkar göra det, så vi väntar tills han har brunnit upp. Så då är vi tillbaka till mitt stora hus och kollar lite om vi har några material liggande där. Eftersom jag har ganska mycket material liggande där. Kan han dö nog? Nu så. Sådär. Lite synd, slösning med templet. Jag vet inte om man alltid springer som man går in i de där grejerna där. Men, är det någon som vet varför? Alltså att det finns TNT eller att det finns en tryckplatta jag gick på. Eller vet inte vad det som hände, men... Nu kvittar det i och för sig, för jag hade ändå inte grejerna på mig när jag väl gick dit ner, men... Jaja. Nu ska vi ta oss tillbaka, och det verkar vara dit bort där ser jag en grej. Vi har en kyckling, så vi kan ju döda den med en gång då. Så ska vi börja sätta igång mina, tycker jag. Jag tycker det var väldigt roligt när vi minade en del. Jag tycker ändå vi har byggt klart lite där borta. Vi får gå tillbaka dit senare sen. Så nu har vi i alla fall någonting här att äta, vilket är... En fördel. Det är väldigt tur att jag har ett andra hus. Märkte jag så att jag hade lite grejer. Nu blir jag helt rutten här. Men det får bli så. Så vi ser om vi kan komma tillbaka till det huset lite snabbare. Jag har inte mat så direkt. Jag får springa, vilket gör det ganska svårt. Men ja, nu har jag lärt mig någonting. Templen har en TNT liksom. Så där, då ska vi bara komma in här i huset. Och vi tar nog den där vägen. Eller för jag har ju min i mitt andra hus bredvid där, eller den här jag har allting med. Men jag går in den här vägen ändå. Det känns bäst så. Jag tror att vi... Just jag kan inte sova här bara så där. Så vi ser, har vi någonting här som är ganska användbart om man säger så. Som vi kan använda till någonting framöver. Vi har ju... Här bort om man säger så. Vi hade ju för sig massa ull nu förlorat så jag satt tillbaka. Men yes, här har vi ändå ganska mycket. Vi har diamonds och allting sånt där så att... Jag tycker vi har ändå grejer så vi klarar oss. Det är väl mer kol då som vi inte har. Men vi ska se vad vi har för material här. Vi har lite trä där också. Vi hade ju på oss i och för sig. Vi gör lite träplankor och så gör vi i ordning en liten yxa. Så vi ser om vi har någon sten här någonstans. Om jag hade på mig eller hur jag hade det. Vi kan gå in och kolla mitt här uppe och se om jag har någon sten. Så tycker jag vi sätter igång och letar upp där. Vi ska börja mina lite. Så... Vi ska se här, vi hade inga sten överhuvudtaget så att det får bli en träpickax då. Till att börja med får vi fixa lite mer grejer sen. Ta ett träsvärd också. Sådär. Och där har vi träsvärdet. Nu har vi lite sånt så länge i alla fall. Nu tycker jag vi går ner och vi ska kolla om vi har någon mat också. Det var det jag glömde så att har vi ingen mat överhuvudtaget. Vi har lite vete där. Skulle jag kunna skörda den här? Jag har ju så mycket, som att säga, bröd där så jag borde klara mig på det. Nu har jag ingen hoe så vi får hantera tillbaka den ganska snabbt så att vi slipper använda en hoe. Så. Det har vi i alla fall här. Och så sätter vi tillbaka det. Sådär. Och där var vi egentligen klara med de grejerna. Då är det egentligen bara att fixa, som att säga, brödet här nu så jag får lite mat och allting. Kan vara en fördel att ha lite mat också liksom. Så ser vi ska in där. Och så ska vi göra så här. Där har vi i alla fall fyra bröd. Och en brödskiva ger, ja, inte så mycket ändå. Men vi lever lite på minimum just nu. Det får bli så. Så vi ser, vi hade inget check där borta heller. Vad jag hade för mig, men så där, vi har ju. Så vi ser, har vi inget här heller. Där har vi i och för sig en till så vi kan göra till bröd. Vi har lite mer seeds har vi. Vi har en del saker. Sådär. Och nu så är det egentligen bara gå ner här. Vi ska hugga lite sten först. Innan vi börjar sätta igång totalt här. Vi kan hugga där borta så länge. Det blir faktiskt inte så mycket gjort den här gången i det här avsnittet tyvärr. Det var väldigt tråkigt att jag dog men... Jag hade inte mycket mer än iron, guld och diamond. Sen var det väl lite små saker då, som ull och såna saker. Men jag menar, det är ganska lätt att få tag i. Det är förutom maten och det är det jag saknar mest just nu. Jag har typ ingen mat, men vi får väl gå ut och leta efter lite mat. Eller ta lite kurser och döda dem och ta allmänt föda bara här. Vi får ta bort den här delen först här bara.
Så vi så ser. Har vi lite mer. Behöver en hel del sten så vi kan göra en stenpickaxe och få lite kol och grejer. Man kan ju för sig smälta med trä också, men det känns ändå mer värt att göra det ordentligt om man säger så. Var det här jag gick ner och så var det massa vägar här. Just det, var här. Så där. Så vi ser lite vad som finns nere. Där var en creeper, så där försöker vi hålla oss borta ifrån. Så vi ser här. Bygger upp ett litet skydd här. Så vi ser. Så där, och så får det bli lite litet skydd där så vi slipper få en creeper liksom på oss direkt. Får vi gå och kolla här bort om det fanns någonting här eller om vi så bara börjar mina neråt lite. Det känns som att vi ändå börjar mina neråt. Så vi får en hel del sten där. Kol behöver vi också ha då, som sagt, men vi börjar mina neråt en liten bit här, sen går vi upp och hämtar lite kol. Man kan till exempel hitta ställen som det här. Hitta något nytt ställe. Så där. Det är egentligen bara så att jag ska tappa för det där nu. Så gör vi så att jag gör en chest här nu. Eller ett crafting table också. Så där. Så gör vi en liten chest. Så där. Och så slänger vi in allting som är ganska viktigt förutom svärdet då. Eller allt slänger vi in typ förutom svärdet. Så att, och facklor kan, det kan göra nya. Vi tar med typ 3 stycken i alla fall. Så pickaxen. Så där. Då går vi ändå ner. Då går vi ner här igen nu. Så vi ser om vi kan hitta creepern. Där har vi han. Så där, han sprängde en hel del. Så där, och vi har kommit runt här lite nu. Och här verkar det vara en hel del saker. Så att nu har vi egentligen allt. Så nu är det bara att gå upp här och täcka för den där delen också. Då vet jag att jag har bakom där också. Så där. Så nu egentligen börjar väl det riktiga adventuret. Efter typ hur många episoder egentligen på ett sätt. Det beror på vad man... Om man tycker, men nu börjar väl nästan säga det riktiga om man säger så, för nu är det liksom, nu ska jag gräva, jag ska inte bygga någonting på ett tag nu i alla fall, vad jag vet, så att det kommer bli lite bättre, jag kommer tappa för där, så att jag har lite mer facklor här, och så kommer vi även tappa för här, så där, och så sätter vi ut en fackla där, sätter ut lite överdrivet med facklor till att börja med, så där. Så, och så sätter vi för där. Nu kan vi sätta en fackla där. Så där. Och nu så är det egentligen bara att sätta igång här och mina lite kol. Och sen får vi se om vi går upp. Vi måste gå upp ändå och hämta iron och såna grejer. Så att det var i och för sig lite dumt att jag inte tog med mig det ner. Men det får bli så här. Så vi kommer försöka mina upp på level lite också. Och bara komma ikapp lite här nu. Så nu börjar väl. Nu kommer jag försöka mina väldigt massa i de kommande avsnitterna. Och det kommer bli en hel del mining, så jag vet inte riktigt om jag kommer, jag kanske kommer mina lite grottor behind the scenes också, eller mina ner lite ifall det blir väldigt långt, det kommer gå ner. Vi ska se här, vi ska ner, ja vi ska ner en bit, det är typ på 16 och vi är på 36 tyckte jag den stod där. Så då får vi väl bara helt enkelt fortsätta neråt sen här, så vi behöver skaffa lite mat och så. Men jag tycker vi går upp nu, nu har vi ändå lite kol här. Så där, vi har en del kol där också. Jag tycker ändå vi går upp nu. Och sen så kollar om det finns lite mat och lite sådana grejer som vi behöver. Här uppe har vi även en kista. Så nu kan vi gå upp här. Och utan några problem liksom. Så vi ska se här. Så där. Och nu är vi uppe här då. Förutom det då, som är ett skelett som jag kommer försöka akta mig för. Så vi ser om han kan dö bara. Försöker jag ta oss upp här. Så stänger vi där. Oh, jävlar vad rädd det blev. Tur det. Att jag kom undan överhuvudtaget. Så där. Nu egentligen bara kolla lite mer ute här nu innan vi avslutar. Vi ska slänga in lite kol också. Eller iron menar jag. Slänga i kolen först då. Tar vi typ 6 iron. Räcker till det jag behöver om man säger så. Om jag ska ha diamond. Jag tror inte vi får ta det lite framöver sen. Här har vi också lite vi ska göra klart. Det är lite små grejer att göra klart, men det är sånt som man får leva med. Vi ska bara kolla runt lite där om vi har någonting vi kan döda här. Innan vi avslutar den här episoden faktiskt. Så det kommer bli lite mer äventyr nu framöver. Och lite så förhoppningsvis. Om det inte bråkar ut för väldigt många skelett och grejer. Så vi ska se här.
verkar inte vara alls mycket här omkring nu. Vi kanske kommer få leta lite längre bort vid nästa episod. Först innan vi kanske helt kommer gå ner. För vi kommer ju behöva ha mycket käk. Så det kommer ju vara lite mer prio kanske. Men jag kommer nog försöka gå och leta lite mat behind the scenes då. Så jag hoppas i alla fall ni tittar om den här episoden. Lite random att jag dör typ var femte episod. Nej men. Lite sånt som händer. Jag har i alla fall det så jag klarar mig. Jag har typ samma material. Bara att jag inte har lika mycket av allting. Så att det är lugnt. Jag hoppas i alla fall ni tittar om den här videon. Ha riktigt trevlig dag. Ha det gött.